11 och 15. Ska vi se. 11, 15. Produkten 16 multiplicerar med 40. Multiplicerar med 40 är lika med 640. Frågan i A är, vad blir det 17 multiplicerar med 40? Som ni säger här, som du ser här, 16 multiplicerar med 40. Om det är 17 så adderar det bara 640 med 40 till. Varför det? Därför att det är en till 40. Alltså 16 blev det 17 så ökar man 40 stycken till. Och naturligtvis det var 680. Vill ni räkna den med hand så har vi 17 multiplicerat med 40. Så har vi 0 där direkt så har vi 4 gånger 7 är det 8. Så sätter vi 2 där då har vi 680. Det är också rätt. Men man behöver inte göra den här. Om ni förstår tanken att från 16 till 17 det är en. Den har ökat en gång. Alltså 40 stycken. B. Vad säger den? 16 multiplicerar med 41. Det betyder att det är 16 som har ökat en gång. Så har vi 640 multiplicerar, adderade med 16. Så har vi 656. Ska vi kolla om det är sant? Så har vi 41, eller 16 också, multiplicerar med 16. Så har vi 6. Och sen 6 multiplicerar med 4 är 24. Sen 1 multiplicerar med 1 är 1. Och 4. Så har vi 656 som ni har sett där.